Välkommen igen till avsnitt 1 av Iran of Tanker Wars. Dagens avsnitt heter Iran Agir, vilket är fartyget som syns på bild. Bakgrunden har ni väl kanske läst tidigare. Uppdraget idag är att vi har lokaliserat Iran Agir som används som minläggare på internationellt vatten norr om Qatar. Och hon håller på att lägga ett minfält där. Så vi måste stoppa henne från att göra detta. Och det är ju då våra specialförband i form av UIS som ska landsätta. De ska först stoppa båten, sen landsätta en bordningsstyrka och skydda bordningsstyrkan medan de jobbar och så extrahera bordningsstyrkan och återvända med dessa till den här helikoptercarriern då som vi startar ifrån. Under tiden så ska våra Hornet Flights, Devil och Joker patrullera och bistå sjöfarten med hjälp där det behövs. Så att deras uppdrag är att ta sig till brytpunkt 1 och 2 och fram och tillbaka. Och vänta på att få tasking helt enkelt. Och dessa uppdrag kommer att synas på F10-kartan och dyka upp som små radiomeddelanden också vid på höger sida av skärmen. Det kan också hända att ni får hjälpa till att bistå UC-helikopterna då när de behöver hjälp. Och ni har Rock Eyes, en Mark 83 och den inbyggda kanonen till er hjälp. Sen har vi Cap i form av Chevy och Pontiac som är Tomcats från respektive hangarfartyg. Vi har ju två hangarfartyg, kanske jag ska avslöja också. Vi har en George Washington inne i Persiska viken och så har vi en Forrestal som ligger ute i Indiska oceanen. Och de har vardera en Hornet och en Tomcat flight. Och Tomcats, deras uppdrag är att flyga enligt patrullbana, brytpunkt 1 och 2. Men att de leds av Stril. Och Stril är Johanna, a.k.a. Mother. Som kommer att köra Lotta ATC. Och Tomcats kommer att behöva identifiera det de skjuter på. Om inte Stril säger någonting annat. Eller kommer behöva identifiera innan de skjuter på någonting, rättare sagt. För att det finns fullt med civil flygtrafik i området. Och kartan ser ut så här. Så vi har alltså George Washington i Persiska viken. Vi har Texaco och Wizard som är... Texaco 1 är George Washingtons tanker som kretsar kring fartygsgruppen. Och Wizard är dess... AWACS som också kretsar kring fartygsgruppen. Vi har en fartygsgrupp bestående av USS LaSalle och USS Guadalcanal. Och LaSalle är det skepp, ett ledningsfartyg som leder operationerna i området. Och USS Guadalcanal är en sån här amfibiefartyg då. I spelet simulerat av USS Tarawa som helikoptern opererar ifrån. Och som ni ser så ligger Iran Agir precis framför LaSalle på väg. LaSalle är på väg sydöst och har Iran Agir framför sig. Här har ni respektive kappbanor för Chevy och Pontiac som är Tomcats. Och här är patrullbanorna för Hornets då, Devil som kommer från Washington och Joker som kommer från Forrestal. Vi har en KC-130 i området som åker patrullbana här, Shell. Forrestal har ju också egen tanker och en egen AWACS. Vi har flygvapnet har en AWACS över Förenade Arabemiraten också.
Så det ska väl förhoppningsvis ge bra med radartäckning. Det iranska republikanska gardet håller på att slå till mot civil fartygstrafik i de här områdena här. Så här kommer det förmodligen hända saker. Och fientliga flygbaser där som stridsflygen opererar från är Kish, Bandar Abbas och Shiraz här utanför kartan. På marken så har vi möjlighet att ladda om och tanka på respektive hangarfartyg och på Minad och Al-Dafra. Ja, vi vill ska iväg. Nu jävlar. Shooter ready. Stand by. Jävlar. Nu jävlar. Klaffar. Ser uppe ut. Ja, klaffar uppe. Har jag svårt att titta på. Vi är i luften. Okej, radar hot. Jag plockar upp en massa friendlies. Mother, two ship, Pontiac, airborne. Jättebra. Så, jag har lite småfast i konversation med en polare gällande batterier. Pontiac lyssnar. Jag har en fientlig fyrgrupp som är på väg ner mot OC Flight. Jag kör just en bäring till dem då får Pontiac emellan. Ja, de är 72 nautiska bort så länge och de är ganska nära iransk vatten så att avvakta lite. Ja, när de börjar närma sig gränsen här så kan jag höra av mig. Nej, jag fattar inte, Mother. Vi fortsätter. Men är det lönt för oss att fortsätta flyga västerut då? Ni skulle kunna, när ni kommer till patrullbanan, åka tillbaks mot vad heter Lucy Flight. De åker inte så snabbt. De är 270 knots bara. Hej, jag fattar, Mother. Vi håller koll på det. Mother Pontiac har nått tidpunkten och vi måste kontra kurs för att inta en spärrbana för Osplank. Ja, jag hör av mig när det börjar bli dags att genskjuta. Allt jag hörde av det där var skjuta. Jag gillar det. Jag hör av mig när det är dags att genskjuta. De är för långt bort fortfarande. Pontiac, ETR, Mother. Identifiera förrän ni skjuter. Ja, jag ser lite spikar här nu, jag ser lite spikar. Men ni kan enskjuta och ta bort dem. What in the fucking hell is that shit? Vad det nu heter. Inte så att de förstör för våra system. De har störsändare på. Menar du Pontiac 2 eller som försökte skicka in oss rakt i deras jetstream, eller? I frågan om det kanske var han ju upptäckte på radar. Jag såg i alla fall en stor jävla bred spik. Men jag ser fyra kontakter framför på radar nu. Jag uppfattar att Shure byter till tv-skärmen på TV. Pontiac 1, kan ni försöka låta första... Vill kontaktlås 33 miles, bäring 357, höjd 2935 fot. 357 kusterar. Jag har upptäckt röda flygfarkoster som har lättat från Kish Island och styr mot Devil Patrol och de har annat uppdrag just nu. De
behöver support. Jag har sagt, bäring 344 poison me. Biscuit, det är 108 nautiska. Pontiac, fortsätt på kursen. Jag och Tess går och hjälper plastbaggen. Mother, detta är Pontiac 1. Vi bryter för att gå genomskjuta planen på väg mot plastbaggarna. Lås släppt. Jättebra. Jag har inget skuld. Jag får oss längre. Och här fick det fartygskluster. Det ligger ensam. Är det norr om det eller? Det stämmer. Bandit. Eller bogey 4 miles. Och nu svänger lite mot honom. Ska spike, titta. Body spike. Eller ray gun. Shooter ray gun. Vi går in. IFF återvänder fientlig. Jag kan inte se på grund av hålen. Jag måste... Tappa loss. Jag tror vi flög förbi dem. Pass. 84% grader. Lås på okänd 28 miles. Bäring 341. Shooter from mother, ny vektor 280. Shooter accepterar, vi har tagit över låsningen via Rio och går in för identifikation. Tack. Alltså jag får ingen bra, bra att kolla så här. Jag ska kolla nu i TV. Du uppfattar att Devil TV ger dig lite utrymme. Kan inte se vad fan som kan det är. Shooter must run up. Det där är civilt flyg. Shooter kriterar. Vi går in för en visuell koll i alla fall så att vi får en bekräftelse. Alltså, jag tittar på den. Det står fucking... Jag ser exakt vad du gör också. Jag tycker ändå att vi ska gå in och ta en närmare titt. Vi kan vika på piloten. Pontiac 1-1 till Mother. Vi har identifierat målet och det verkar vara ett civilt flygplan. Ja, då är det så. Master arm off. Behöver tre bing och vem jag går igen. Lås snett. Så vi behöver Weaver inte stå knivar in framför oss så ligger vi bra till i alla fall. Jag har förtroende att Weaver klarar det här bättre än vad jag gör. Jag har gjort en kontakt 2 som är på Norrbotten. Kontakt 1 har ni på att landa på George Washington. Svar ja, vi håller på att landa på George Washington. Vi kan bli anpassa på att vi kan landa på tid efter er. Jag fattar. Bränslet är bra och jävla nära bingo. Alltså det är bara 2000 pounds i en cirka runt här. Hur många gånger som helst så ligger bra till. Så lite mer power, så ligger vi bra på glide path, hoppningsvis. Så
säger jag som om jag visste någonting överhuvudtaget om hur man gör det här. Jag är inte bra på teorin bakom hangarfartygs landning. Jag bara gör det. Där är vi två. Du vill logga upp lite. Och så bara cut throttle and slam it down. Typ, ja, något sånt. Vi flyttar undan. Titta, du landade utan att ha ihjäl oss. Pontiac 1-2, banan är fin. Vi gömmer oss bakom tornet medan de landar. Om jag sitter och tittar utanför så tror jag däremot att vi kan ha fått punkter på bakdäcken. Thinking that's